Fan vad klockan. Oh shit. Okej, det är nu den 12 februari och jag vaknar precis på Census. Sovit på soffan. Fan vad trött jag. Huvudvärk. Jag ska få lite frukost. Fan får jag då. Fan. Vad är det för jävla oljud? Ah, det är bara Abbe som spelar ju för Witcher Saba. Hej Amy. Hej hej. Nu är vi igång, vilken bra start på den. Ja, då är slasken lagd då. Slasken är lagd? Ja, och då är det bara att spela in. Var det bara den här skiten kvar? Ja, vad tycker du om det då? Jag tycker att det är ganska trevligt att spela trummor, för att det gör inte så mycket, faktiskt. Det ska bli väldigt intressant. Ja, då kör vi. Ja! Okej, det blir första taken nu, vet du. Ja. Jag vet att om du sätter allting på första taken så får du en mugg med vatten. Ja. Ja, allt är inställt och bra nu. Jaha, nej, det vill jag inte. En gång till då. Blir det inget vatten? Segerpose, en riktig segerpose nu. Du är klar. Master of the base, of a sat Det är inte många studiomusiker som står upp. De står? Nej, jag tror inte det i alla fall. Alla brukar alltid sitta ner. De sitter alltid ner. Ja, så kan det vara. Ja. Här ser vi en nöjd man. One take. Det är hårt. Och hej då. Hej då.
Men nu är vi klara för idag. Jimmy sitter och spelar ett instrument han inte kan spela. Rasmus sitter och spelar ingenting alls. Nej, jag sitter och funderar på den gångna dagen. Och vad kommer till upp till tankarna första? Att det är mycket jobb imorgon. Ja, det låter bra. Jimmy är klar med sin bas. Yes, ja. Det är så gött. Ja, så det är liksom lugnt. Och jag är klar med min gitarr på 3 låtar nu. Så att det är bara Occam's Razor kvar nu. Ja, men det kan vara så att vi inte får med Occam's Razor på demon. Det kan vara så att den låten får gå liksom. Varför ser du jävla ledsen han blir? Han ler bara lite så här. Nej, det får inte. Vad kul. Nej. Ja. Mm. Och det är 2 låtar kvar på gitarr för dig. Och en för mig. Och sen kommer Lisa. Och så kör vi sång. Fan vad bra. Då ses vi imorgon. Jag ska gå ut och lägga mig på soffan. Godnatt. Sista chansen att tillägga något i studiefilmen. Det kan jag ta den trots allt. Annars så vill jag tacka min svåger som har stöttat mig. Ja, hej. Det där är fel dörr. Det är expanden av den. Den där dörren går in till musikrummet. Du får gå ut genom den dörren. Annars kommer du ingenstans liksom. Jaha. Ja. Du får hälsa Manfred också. Nej.